Tjenare! Idag är vi ute i skogen igen. Och idag ska vi göra lite mat. Du vet, räntan har ju gått upp nu och huslånen stiger. Då får vi laga något billigt. Så idag kommer det ett riktigt billigt specialalternativ. Låter det intressant så häng med! Det är vackert här. Ja. Det här skulle man ju varje söndag. Ja, nu ska vi häråt. Till våran. Till den lilla sjön. Ser ut som att det är någon där. Nej. Ah, bra. Är det så blött som man inte kommer upp? Vad blir det djupt där? Ja, det är någon meter. Det tror jag. Här är ju en fantastisk liten sjö. Ja. Jag vill ju hoppa i, fast får jag inte. Nej, det är för kallt. Det här är nog inte så... Jag tror inte det är så skönt att bada den här sjön. Så där. Nu har vi kommit fram. Då ska vi ju ha våran bushbox. Ja. Så vi kan göra en liten eld. Så vi har någonstans att koka våra... Vi har ju inte berättat vad det är för något. Vi ska göra makaroner med... Vad heter det? Makrillfilé i tomatsås. Det blir ett superbra billigt alternativ på friluftslivet. Och då behöver vi givetvis bushboxen. Då fäller man ner den först. Ja. Och så har man den med hålen i sen. Ställer vi den här. Kommer vi se den där? Jajamän. Och så behöver vi lite ved. Då har vi med oss som vanligt hemifrån. Här har vi lite tänd ved. Och så behöver vi ju såga upp lite, för de är bara kluvna men inte sågade då. Har vi såg med oss? Ja, vi har en liten såg med oss. Vi har såga? Ja, jag kan såga av en eller två först och sen kan du såga. Så. Där. Ska vi ha en såg. Så. Så.
det går inte, jag klarar. Jag fixar det här. Så där. Då har vi fått lite eld. Härligt. Då ska vi ha våra ingredienser. Makrillfilé i tomatsås. Vi har makaroner. Vi kommer att ha lite majonnäs för att höja upp tillvaron lite. Så ska vi då koka makaronerna. Då måste vi ha lite vatten till det. Så det är en halv liter ungefär. Så har vi, jag kan ställa på den där direkt. Så spiller vi ingen eld. Ja, det räcker. Ja, verkligen. Här har vi då för två personer. Vi har ungefär 2,5 deciliter makaroner. Så. Det där kommer upp i kok. Och vi ska ha våra. Här har vi en matskål sen. Vi kan behöva lite kryddor. För att höja upp tillvaron lite. Här är den påsen då. Vad är tillvaro? Tillvaron är ju där man är i. Ja. Ja, svårt att förklara. Ja. Här har vi en sked till dig. Och här har vi en sked till mig. Vi har glömt att diska din sked sen du drack O'boy. Vill du boj idag igen eller? Nej, idag har vi inte med oss någon boj faktiskt. Ingen kaffe heller. Jag tänkte bara att vi lagar mat idag. Så, vi kan ju sätta på. Nej, vi ska ha lite salt i makaronerna. Det är ju alltid gött. Ja, annars smakar det ju bara typ. Det var inte salt. Där har vi saltet. Då har vi en liten stänkare med salt. Och det är vanliga snabbmakaroner, typ 3 minuters. Det går ju snabbt. Mm. Typ som nudlar. Så, ja. Ja, det här kan man göra med nudlar också. Det går lika bra. Så. Lägger vi på locket lite där. Och då kan vi ju ta och vi har ju en massa ved här också på våran bänk. Kan vi ta och öppna fisken här då. Då kan vi mosa den lite. Mm. Så det blir små små bitar så det blandar sig fint. Om man tar en bit? Ja. Det ser ut som typ kyckling. Ja, det gör det faktiskt. Det ser ut som kyckling. Men det smakar inte riktigt som kyckling. Nej. Det här är riktig studentmat kan man säga. Inte för man har studerat på några högre skolor. Du kanske kommer göra det, men... Ja. För pappa är det redan kört. Det var så mycket räkvud. Den brinner ända ner i botten. Jag känner igen smaken. Den smakar typ torsk. Ja, fast det är ju, ja, det är ju en fisk. Makrill heter den. Mm. Det är den som är lite grön och lite randig i havet. Nej. Vi har inte fiskat där. Vi har varit dåliga på att fiska faktiskt. Vi har fiskat en gång bara. Mm, och sen har vi fiskat krabbor några gånger. Ja, det har vi gjort också. Men vi kanske ska försöka ut och fiska någon mer gång. Så. För det är faktiskt rätt roligt att fiska. Framförallt när man får fisk. Mm. Vi får väl åka till ett ställe där de har planterat fisk. Mm. Och fiska lite. Då återkommer vi när makaronerna kokar. Då ska vi se om makaronerna är färdiga. Mm. Jag tror de är klara nu. Kokar bra här i. Så här kan man göra om man vill att det ska börja brinna hela.
Aj, jag tog, men nu blir det väldigt varmt. De känns klara. Då ska jag hälla av vattnet på dem. Kan ni lyssna på Albin när han tänder eld på bryggan? Så, då har vi hällt av makaronerna. Fina. Så. Och så tar vi då makrillen. Mm, vad gott. Mm. Och då tar vi lite salt extra här. Jag älskar när pasta smakar salt. Och sen tar vi lite svartpeppar. Det är gott till det här faktiskt. Det har jag ofta när jag äter makrillfilé på knäckebröd. Och sen så lägger jag sträng majonnäs på. Det blir perfekt. Så himla gott. Så därför ska vi dagen till ära ha i majonnäs. Två skedar majonnäs här med. Det höjer smaken och så får vi oss lite extra kalorier. Kan vi behöva. Framförallt jag. Nej. Så. Skräpet lägger vi i påsen. Så. Sen rör man om det här bara. Det är ju så himla lätt att göra vandringsmat. Enkelt. Mosar vi bitarna lite så. Tar vi fram din tallrik här. Med den här. Ja. Får du den så tar jag den. Nu får vi smaka då på det här fantastiska här. Ja, det är inte alls tokigt. Nej, det här var så. För att vara så billigt. Makaronerna, vad kan det kosta? Några kronor per portion. En burk makrill kostar ungefär 25 kronor. Då är det 12 kronor. Så det är 15-16 kronor för en portion. Det är ju billigt. Och så lite majonnäs då. Så. Ja. 20. Alltså i max 20 spänn för en portion. Max alltså. Ja, det är ju görbilligt. Det här funkar ju att ha med sig på fjället. Eller på andra vandringar. Fast lite kortare turer om man ska ha majonnäs med sig då. Den klarar sig någon dag i ryggsäcken i alla fall. Men... ja, jättebra. Mm. Ett bra tips vi kommer idag. Ja, gillar ni detta ni såg så lägger ni en tumme upp. Mm. Och ni som inte prenumererar trycker på prenumerera-knappen. Mm. Och sätter på notisklockan. Så ni inte missar den av våra nya... Säger du det då? Och se på notisklockan så ni inte missar några av våra nya kommande videos. Superbra! Då tackar vi för idag. Mm. Så syns vi i nästa film. Hej, ha det bra så länge. Hej! Mm. Ja. Då sticker vi. Det var ju tur att det var jag som höll i kameran så att det där syntes. Det kunde bli riktigt blött där. Men det... tur man har reflexer. Så hoppar jag vet inte på mitt påskudde. Och sen hör jag det skriker. Ja. Ja, nej, nu fortsätter vi vår lilla promenad.